Alla lägenheter, villor och kontor ska bli mer energisnåla enligt EUs klimatpaket. Men nu kommer varningar från svenska bostadsbranschen att förslaget som håller på att förhandlas fram, det kan komma att innebära omfattande renoveringar och med det betydligt högre boendekostnader. Hur mycket ska svenska hyresgäster och villaägare betala för EUs klimatambitioner? Och finns det några alternativ om EU menar allvar med sina klimatmål? Ja, det ska vi debattera alldeles strax, men först mer om hur det här förslaget kan komma att påverka vårt boende. Vi värnar ju om att våra hyresgäster har möjlighet och råd att bo kvar. Med det här initiativet, eller direktivet skulle jag vilja säga, så finns det en risk att det kommer bli hyreshöjningar upp till 30%. Och då har vi inte ens tagit hänsyn till de årliga hyreshöjningar som krävs för alla övriga kostnadsökningar. Uppvärmning och kylning av byggnader står för 40% av energianvändningen i EU. För att nå klimatmålen behöver det minska. Därför enades medlemsländerna förra hösten om att senast 2030 ska alla nya byggnader vara så kallade nollutsläppsbyggnader och senast 2050 ska alla byggnader vara det. The agreement reached today will help citizens make substantial energy savings. Better and more energy efficient buildings will improve citizens' quality of life and air in our cities and lower down the energy bills. Men att energirenovera husen kommer innebära en rejäl kostnad för både villaägare och hyresgäster. Intresseorganisationen Sveriges allmännytta har räknat ut att det kommer kosta deras medlemmar ungefär 550 miljarder fram till år 2050 för att nå målet. Det är en astronomisk siffra. Den är ju liksom inte möjlig ens att ta på och förstå hur stor den är. Så att säga. Och då handlar det bara om våra medlemsföretag, 950 000 lägenheter. Sen har vi ytterligare 900 000 lägenheter i hyresrätten. Och sen har vi ytterligare bostadsrätter och villor. Och det här berör ju hela bostadsmarknaden, inte bara hyresrätten. Den absolut bästa energin är den som aldrig används. Den är gratis, helt ren och definitivt inte rysk. Så låter argumentet för direktivet som är en del av EU:s klimatpaket Fit for 55. Honorable members, 4 years ago, the European Green Deal was our answer to the call of history. And this summer, the hottest ever on record in Europe was a stark reminder of that. Nej, men vad skulle vi behöva göra här? Det är ju framförallt att byta ut till mer energisnåla fönster för att göra en besparing där. Men vi behöver också jobba med fasaderna och framförallt isolera fasaderna ännu mer. Och det kan också behöva ske uppe på vindarna. Men sen behöver vi också jobba in i våra trapphus och gemensamma utrymmen. Där vi behöver då kanske närvarostyrd LED-belysning som också dra ner energikostnaden och framförallt energiförbrukningen. Det är sådana insatser. Men den här... Allt det här du beskriver låter ju ganska vettigt, att isolera och dra ner energiförbrukningen. Skulle ni inte göra det ändå? Jo, men det är klart vi ska göra det över tid. Men det finns ingen anledning att byta ut en komponent som fortfarande fungerar och är hållbar. En fasad kan leva kanske i 50-60 år. Att då begränsa det här till att inom 25 år ska allting vara löst. Det känner inte jag är hållbar, varken ekonomiskt, miljömässigt eller socialt. Och då så har vi med oss två EU-parlamentariker som är väldigt engagerade i den här frågan. Jakob Dalunde från Miljöpartiet och Charlie Weimers från Sverigedemokraterna. Först till dig, Jakob Dalunde. Du tycker att kommissionens förslag är bra och du vill gärna ha ännu hårdare krav. Hur tänker du? Ja, det här handlar dels om att vi i Europa måste ta vårt ansvar och minska vår klimatpåverkan. För byggnadssektorn står för 40% av energianvändningen och 30% av klimatpåverkan. Men det handlar också om att vi måste sänka vanligt folks energikostnader. Vi har höga elpriser i Europa och om vi bidrar till att stötta människor i renoveringen, då kan vi också sänka människors elkostnader över tid. Och det är en investering, inte en kostnad. Men vi hörde ju flera människor här i inslaget, det kan komma att bli väldigt, väldigt dyrt. Det blir dyrt att ta de här investeringarna, men det blir också dyrt om vi inte gör det.
både när det gäller klimatet och elräkningarna. Och vi ser ju inte framför oss att det är den enskilda hyresgästen eller fastighetsägaren som ska stå för hela kostnaden. Utan vi förespråkar att man använder den europeiska sociala klimatfonden och den europeiska återhämtningsfonden för att solidariskt ta den här kostnaden gemensamt. Då vänder jag mig till dig, Charlie Weimers. Du är emot det här förslaget, tycker det borde skrotas. Varför då? Ja, det här förslaget skulle omfatta 1,8 miljoner fastigheter under de närmaste 10 åren, och det skulle driva människor från hus och hem. Vi hörde nyss hur Hyresgästföreningen varnade för 30-procentiga höjningar av hyrorna. Organisationen Villägarna har räknat fram att ett småhus på 100 kvadrat skulle kosta 500 000 kronor att tvångsrenovera, och det är helt enkelt orimligt. Det kommer även leda till minimal miljönytta eftersom Sveriges fastigheter har en väldigt liten klimatbelastning. Det här är dyrt och dåligt. Vad svarar du på det, Jakob Dalunde? Dyrt och dåligt? Det här är en investering. Senaste vintern så hade vi höga elpriser, inte bara i Sverige utan i stora delar av Europa, vilket innebar att regeringar behövde lägga ut stora summor, många miljarder, på att ta delar av vanligt folks elräkningar. Och det var nödvändigt. Men det vi skulle kunna göra istället är att ta samma miljarder och investera det i att hjälpa människor att renovera sina hus. Täta fönster, täta fasader, installera värmepumpar så att man sen slipper i framtiden betala den typen av elprisstöd. För vi har elbrist i Europa, inte i Sverige, men i Europa. Och det tar lång tid att bygga ny energi. Det kan ta 5, 10, 15, 20 år att bygga nya kraftverk. Men det går mycket snabbare att energieffektivisera. Så det bästa sättet att på kort sikt snabbt minska människors elräkningar är att stötta dem i energieffektivisering. Charlie Weimers, det är väl i grund och botten bra med effektiviseringar med mer energieffektiva bostäder och kontor. Om då också människor kan få stöd, eller hur ser du på det argumentet? Ja, för det första lever ju vi i det kalla nord och har i väldigt hög utsträckning energieffektiviserat och isolerat våra hus, hem och offentliga fastigheter. Och när det gäller småhus exempelvis så släpper de ut 4% av vad en genomsnittsvilla på kontinenten gör. 27 kilo koldioxid per år jämfört med 700 kilo koldioxid per år. Så om det blir verklighet av en sån här lagstiftning så borde naturligtvis Sverige undantas. Vi har gjort vår hemläxa. Vår befolkning ska inte straffas. Ja, Jakob Dalunde, kan man verkligen jämföra Sverige med till exempel Italien, Grekland? Förhållanden är väldigt, väldigt olika. Och vi har ju kommit långt i Sverige. Måste man inte ta med det i beräkningen? Självklart är det så att många fastigheter i Sverige har betydligt bättre energiprestanda än vad man har i Italien, Spanien eller Grekland. Men detta sagt så behöver även Sverige göra sin del av hemläxan. Och många hushåll i Sverige skulle vara välförtjänta av att få betydligt lägre elräkningar. Och därför så tycker jag att vi ska ta det offentliga en del av kostnaden. Miljöpartiet föreslår 60% av renoveringskostnaden. Miljöpartiet avsätter nästan 9 miljarder i vår skuggbudget för att stötta människor i energieffektivisering, vilket snabbt direkt sänker människors elräkningar. Så det här handlar dels om klimatet, men det handlar också om social rättvisa, solidaritet med Europas fattigaste människor som även finns i Sverige. Men när jag lyssnar på dig så betyder det att då så ska hushåll betala 40% själva. Hur reagerar du på det, Charlie Weimers, att man också måste visa solidaritet med Europa? Att visa solidaritet i det här läget och säga nej till en lagstiftning som tvingar människor från hus och hem. Vi hörde hur de här renoveringarna skulle kosta
550 miljarder kronor att genomföra fram till 2050. Och Miljöpartiet talar här om 9 miljarder i sin budget. Det inser nog var och en hemma i stugorna att subventionen från staten inte lär bli särskilt stor och till ringa tröst när värdet på ett hus som står under hot om tvångsrenovering fullkomligen rasar. Där så sätter vi punkt för den här debatten. Tack så jättemycket båda två för att ni var med oss här i Aktuellt ikväll.